ska ta och kika på Continia Document Output 365 som är en tilläggsfunktion till Business Central för att ge bättre och mer funktionalitet runt att skicka dokument. Och man kan distribuera alla typer av dokument och det kan gå via utskrift, e-post eller elektroniska dokument. Continia är ju också en så kallad VAN-leverantör, det vill säga de har sitt Continia Delivery Network och kan distribuera elektroniska fakturor. Så låt oss ta och titta på funktionaliteten i Continia Document Output. När du har installerat Continias appar så måste du aktivera dem. Vi får en wizard som hjälper oss att gå igenom inställningarna. Continia kräver att vi har en partnerinformation och jag loggar in med mina credentials. Och här kan jag välja att starta en provperiod eller ett abonnemang. Så när vi har installerat Document Output så får vi en ny meny här uppe. Och här hittar vi inställningar, vi hittar kunder och leverantörer. Och under kunder så ser vi funktioner för att skicka kontoutdrag. Och vi ser också obehandlade dokument som säljofferter, säljorder och försäljningsfakturor. Och på motsvarande sätt så har vi på leverantörer olika inköpsdokument som inte är skickade ännu. Om man scrollar ner i listan här så har vi en lista på alla de dokument som är obehandlade. Och för att ställa in det här så börjar man med att titta på e-postmallar. Här ligger då mallar för olika typer av dokument och du kan skapa egna mallar om det är andra dokument du vill skicka. Men här ligger alla inställningar för till exempel försäljningsfaktura och här har jag valt att ta med dimensionsgrupp kundgrupp. Kundgrupp styr här nere vilken typ av faktura och hur jag ska skicka fakturor. Vi kan också välja olika språkkoder och andra inställningar för att bestämma hur vi vill styra vilka fakturamallar vi vill använda när vi skickar fakturor baserat på kundgrupp. Det vi också kan se här är att vi har möjlighet att ställa ut olika utskicksprofiler. Continia också stöd för att skicka PEPPOL elektroniska fakturor och de är en så kallad VAN-leverantör så att de kan ta emot och distribuera elektroniska fakturor. Men när allting är inställt och klart så kan vi gå in i våra fakturor som inte är skickat ännu. Vi har en lista på alltihop här. Vi kan skicka dem till en kö så att de skickas i bakgrunden eller vi kan skicka dem allihopa en gång. Jag har också möjlighet här att öppna en faktura och kika på den innan den skickas iväg. Och här har ni en förhandsgranskning. Vi ser också den bifogade fakturan. Vi ser meddelandet som följer med fakturan när vi skickar den med e-post. Så att vill man ha lite mer avancerade funktioner runt Business Central och utskicka fakturor så kan ni kika på Continias Document Output.